Nästa tävlande är Peppiga Pia. Blir hon diskad nu? Ja, om hon inte har ett extra band. Det är kört. Om hon inte har någon musik blir hon diskad. Det är kört. Ta det lugnt. De har snart ordnat musiken. Tränaren tyckte om mina sittpiruetter. Var det så illa? Gillade du min dubbelaxel då? Tyckte inte du att jag gjorde någonting bra? Var jag så bra?